Så. All right, i alla fall. Om vi kommer in lite grann på bakgrunden till analytisk kemi så finns det något som kallas för den analytiska kedjan. Och den är väldigt viktig. För såklart så måste man alltid börja med provtagning. Det är en väldigt viktig del i processen. Och sen extraherar man sina prover oftast. Och det är ju för att man vill bli mer specifik. Vad är det man vill kolla på för någonting? Sina target analytes som vi brukar prata om. Man måste göra någon form av upprening för att få bort matriseffekter och eventuella interferenser som kan finnas i provet. Det är väldigt viktigt. Och sen kommer vi till själva instrumentanalysen. Och det är egentligen det som är själva kärnan i analytisk kemi. Att utveckla en robust analysmetod för att kunna kvantifiera och detektera nya olika typer av miljöföroreningar. Det är väldigt viktigt. Så. Sen har vi datasammanställning och analys också. Det är också en väldigt viktig del av själva data processing som man pratar väldigt mycket om. Det är också en väldigt stor del som vi håller på med. Rapportskrivning kommer ju alltid i, när man håller på och gör experiment så måste man sammanställa och baka ihop alla resultat. Det är någonting som går att tyda från alla. Väldigt viktigt. Men det här är egentligen den analytiska kedjan som vi pratar om. Sex väsentliga delar. Och sen kan man gå in lite mer specifikt på varje del liksom. Men generellt så ser det ut på detta sätt. Så. Kromatografi då? Ja, det är faktiskt det kommer från grekiskan. Där kroma betyder färg och grafin betyder skriva. Så översätter man så blir det alltså färgskrift. Kan vara lite kul, kuriosa att känna till vad kromatografi är för något. Tycker att det är ett litet elegant ord faktiskt, begrepp. Och jag får säga vad jag tycker. Vi har olika typer av kromatografi. TLC då, det är en väldigt enkel och straightforward analysmetod. Och det är framförallt för att kunna bilda sig en uppfattning hur komplext ett prov är. Ofta så har man många olika typer och det kommer vi att se sen jag kommer att prata om mitt textilprojekt att prover kan vara ganska komplexa och det betyder att de innehåller många olika typer av ämnen. Och det kan man se på en sån här TLC-platta. En TLC-platta består av kisel och sen vad man gör är att man applicerar sitt prov på den här TLC-plattan och sen sätter man ner plattan i en mobilfas och då kommer proverna helt enkelt att vandra med hjälp av kapillärkrafter och helt enkelt separeras med avseende på dess polaritet. Så. Nu ska vi se. Ja, vad bra. Nu verkar det som om alla hör. Så. I alla fall, det är TLC. Så det har jag faktiskt använt väldigt mycket i mitt forskningsprojekt också. Sen har vi kolonnkromatografi, SPE. SPE och vätskekromatografi funkar väldigt likadant. SPE står för Solid Phase Extraction, alltså fastfasextraktion. Och det är en typ av uppreningsmetod som vi använder för att, som ni kan se här, vad man börjar med är att man applicerar sitt prov. Sen tvättar man sitt prov och allt eftersom man sen tvättar med olika typer av lösningsmedel. Under själva tvättfasen så är tanken att provet inte ska röra sig på kolonnen, utan det är under elueringen som proverna kommer att separeras och helt enkelt eluera ut som ni ser här i olika fraktioner. Och det är helt enkelt en uppreningsteknik för att kunna separera sina specifika targets från interferenser som finns i provet. Så. Vätskekromatografi funkar på ett snarlikt sätt. Och det kommer jag komma in på i nästa slide. Först ska jag bara nämna någonting om GC, gaskromatografi. Och som ni ser här på bilden så har ni en ugn som är temperaturprogrammerad. Och i den ugnen så har ni en kolonn som är
de brukar vara ungefär 30 meter, en kapillärkolonn. Och under själva analysprogrammet så kommer det att vara en temperaturgradient. Så temperaturen kommer sakta att stiga upp till kanske 300 grader. Och separationstekniken med en GC då, det är att ämnen separeras baserat på dess kokpunkt i den här ugnen. Och det är så det funkar liksom. Så det är en vanlig ugn liksom, där man hettar upp till ungefär 300 grader. Och då kommer, här ser ni hur kolonnen ser ut. Den är helt öppen liksom. Ungefär som en trädgårdsslang i miniformat. För att göra det lite mer realistiskt. Men det är så den ser ut. Och då givetvis så har man någon form av små interaktioner med kolonnen. Men den faktiska separationstekniken, det är med avseende på kokpunkt. Så man injicerar sitt prov längst upp här. Och sen allt eftersom tiden går så kommer helt enkelt ämnen att övergå till gasfas. De är ju i vätska när man injicerar dem. Så när man ökar temperaturen, då övergår ju ämnen till gasform som ni känner till. Vi har ju tre stycken aggregationstillstånd, fastflytande och gas. Och sen är det plasma, någon hybridvariant också. Så. I alla fall, lite mer om gaskromatografi, lite kort. Det är en viktig teknik och det är en väldigt straightforward teknik, enkel att använda. Man har bärgaser. Bärgaserna är helt enkelt mobilfasen som strömmar igenom kolonnen. Så. Och det är det som gör att man får ett kontinuerligt flöde genom kolonnen. Antingen då helium, vätgas eller kvävgas. Helium är det bästa man kan ha, men det är också väldigt dyrt. Viktigt att betona det. Och som jag nämnde, vi har så kallade fördelningsjämvikter mellan mobilfasen och stationärfasen. Och det betyder att ämnen fördelar sig olika med stationärfasen. Så. Alltså det är någon form av interaktionsmekanism med själva stationärfasen. Så det är väldigt mycket kemi. Men desto mer kemi är det med vätskekromatografi sen som vi ska kolla på. Om vi kollar lite mer specifikt på själva kolonnen. Om vi tänker oss att vi kollar i kolonnen, vad är det som händer? Ja, det första är att vi injicerar vårt prov. Och sen flödar den här bärgasen, den flödar igenom kolonnen. Och allt eftersom att temperaturen ökar så kommer de här ämnena som finns i provet att separeras. I och med det att de har olika kokpunkter. Och det gör att de kommer att eluera från kolonnen vid olika tidpunkter. Och då kan vi registrera dem med någon form av detektor. Vanligtvis använder vi en massspektrometer. Och det kommer jag komma in på hur det funkar. Men själva GC:n, det är för att separera sina ämnen med avseende på framförallt kokpunkterna. Här är ytterligare en bild på en GC, liksom, hur den ser ut. Vi har en gasflaska, den har vi ugnen här, och så har vi en dator, eller en detektor kanske man ska säga, som spelar in själva spektrat. Då. Och återigen så har vi ett kromatogram, det är det som är själva resultatet. Så det första som kommer ut här, den här största toppen i kromatogrammet, det kallas för lösningsmedelstopp. Oftast när man kör så måste man ju ha något form av lösningsmedel som proverna är upplösta i. Jag brukar köra mycket med toluen till exempel. Toluen har en kokpunkt vid 110 grader. Och det betyder att det är den första som kommer att komma ut i kromatogrammet. Så. Och sen kommer man att få sina kromatografiska toppar vid olika retentionstider på det här sättet. Och retentionstider, det är helt enkelt, det är bara den tidpunkten när ämnena eluerar ut i kromatogrammet. Så gaskromatografi, det är en väldigt straightforward metod.
och en väldigt bra metod att separera ämnen med avseende på kokpunkt framförallt. Och sen kommer vi till det här med vätskekromatografi, eller liquid chromatography på engelska, LC. Vi har pratat lite grann om separationsmekanismen. Det är alltså en fördelning mellan stationärfasen och mobilfasen. Och det kan man ju se väldigt illustrativt här på bilden, hur det funkar liksom. Just den här bilden, så man börjar med att ladda på sig prov. Och sen givetvis så har man någon form av tvättsteg innan man eluerar. Men just den här bilden är bara för att visa liksom att man får ut olika fraktioner baserat på hur ämnena interagerar med den här kolonnen. Och separationen bygger på kemisk jämvikt och fördelningskoefficienter. Interaktionen med stationärfasen bygger på aromaticitet, ringstruktur och polära grupper. Aromaticitet, det är ju ämnen som har stora aromatiska grupper, det vill säga bensenringar som vi brukar säga, till exempel fenantren eller benzoapyren eller olika andra olika polyaromatiska kolväten. Men givetvis så det finns ju många olika kemiska klasser som vi kan separera med vätskekromatografi. Så. Men framförallt av funktionella grupper kan ha en väldigt stor inverkan liksom på hur ämnena interagerar med stationärfasen. Och det är väldigt viktigt. Det är extremt viktigt att känna till kemin. Egenskaperna hos sina ämnen. För att kunna liksom veta val av LC-kolonn och sådana saker. Det är ju givetvis väldigt viktigt att man väljer en bra kolonn. Det finns ju hur många olika typer av kolonner som helst. C18, det vill säga en kolkedja med 18 kol. Det brukar vara det som är absolut vanligast att man kör med. För att separera på en LC. Har ni några frågor så är det bara att hoppa in eller skriva i chatten. Så. Ska vi se. Det är om vätskekromatografi. Här har vi en så kallad certificate of analysis. Och det är något som måste tillgodoses för att demonstrera att en LC-kolonn fungerar. Det vill säga ungefär som ett kvitto. När man köper kolonnen så får man en certificate of analysis som visar då att den fungerar. Och då är givetvis för specifika ämnen som tillverkaren har testat för, som man kollar på. Så givetvis, det är inte alltid säkert att man har just de här standarderna i sitt labb. Men då får man helt enkelt köra sina egna standarder och kolla att kolonnen fungerar. Och de brukar vara väldigt flexibla där och att man får skicka tillbaka om det skulle vara så att det uppstår problem. Här står det också UV-detektion som ni ser. Och det är ju bara det är en form av detektionsteknik med hjälp av UV. UV-ljus eller visuellt ljus. Så. En vanlig spektrofotometri egentligen. Så. Men vi ska fokusera på det här med masspektrometri, tänkte jag. För det är själva kärnan i den analytiska kemin. Ska vi se. Kan man använda samma kolonn flera gånger för olika försök? Ja, absolut. Alltså en kolonn, det är något man använder oftast flera år. Liksom. Och sen kommer man att se över tid liksom, att ju mer man använder en kolonn, desto sämre blir den givetvis. Men man använder den alltså säkert ett år minst. Och det beror ju såklart hur mycket man injicerar också på kolonnen. Ju mer man injicerar desto värre blir det. Så. Här har vi ett kromatogram. Ni ser att vi har tre dimensioner egentligen.
Så vi har då ett kromatogram. Vi har intensiteten på kromatogrammet. Och sen i tredje dimensionen så ser ni att vi har massspektra. Och då ser ni att varje topp, alltså varje peak kromatogrammet, motsvarar ett massspektra. Och det är också sant eftersom att varje topp motsvarar ju ett specifikt ämne. Och varje ämne har ett speciellt massspektra, det vill säga ett speciellt fingeravtryck. Och det är därför massspektrometri är så himla bra. Därför att eftersom att varje ämne har det här specifika fingeravtrycket så blir det lättare om man ska identifiera nya ämnen. Och det är sanning med modifikation faktiskt, för många ämnen har nästan till identiska eller väldigt snarlika massspektra. Så att göra en screening där man inte vet vad man har i sina prover kan vara väldigt utmanande. Så, även fast man har massspektrometri. Men grundidén är att varje ämne ska ha ett specifikt massspektrum. Och sen finns det ämnen som har snarlika eller väldigt, väldigt snarlika massspektrum. Så. Då så. Jag tror vi väntar lite grann med det här quizet tills efteråt. Så att jag hinner presentera klart. Annars kommer jag få tidsbrist. Så vi går istället in lite grann på hur ser en massspektrometer ut? Principskissen. Ja, för det första så vi måste ju alltid separera proverna och det görs ju på antingen en GC eller en LC. Så nu har vi kommit till själva detektorn och det är det som är själva massspektrometern då, i det här fallet, i det här exemplet. Så vi har ett provinlopp. Ja, i det här fallet så har vi en elektronjonisering, kvadropol som det kallas för. Så det första vi har det är det här provinloppet. Sen har vi en joniseringskammare. Och det är ju självklart för att vi måste jonisera våra molekyler så att vi bildar positiva eller negativt laddade joner. Vi har en massanalysator. Massanalysatorn, den filtrerar joner. Och där kan vi helt enkelt välja ut vilka joner eller vilket spann som vi är intresserade av att kika på. Det gör vi med massanalysatorn. Så det fungerar som ett filter egentligen och filtrerar de massorna som vi är intresserade av. Resten kastar den bort. Och sen når det slutligen till en detektor och det brukar vara en sån här elektronmultiplikator eller något liksom. Givetvis vi måste ju ha någonting som registrerar signalen liksom, så att vi kan få vårt kromatogram på det här sättet. Om vi kollar mer specifikt på hur det här massfiltret funkar. Ja, om vi tänker oss att vi har molekyler i gasfas som kommer från GC. Då kommer de att komma in i joniseringskammaren och joniseras. Joniseringsprocessen i en så kallad elektronjonisering. Det bygger på att molekylerna bombarderas med elektroner. Och det är det som gör att de bildar joner successivt. Sen väl när vi har bildat joner, då kommer de här jonerna att fortsätta in i massanalysatorn. Och det här massfiltret, i det här fallet så har vi en magnet. Det kommer att göra att tyngre joner, de böjs av mindre. Och således så får de inte rätt bana igenom. Ni ser här att det krockar liksom med väggarna. Medan lättare joner böjer av för mycket. Och det gör att enbart joner med rätt massa når fram till detektorn. Så det är så massfiltret funkar liksom, att man kan filtrera med avseende på vikt då, egentligen. I just den här massspektrometern som bygger på att man har en magnet. Sen i andra typer av massspektrometer så har man något som kallas för kvadropol. Egentligen fyra stycken laddade stänger egentligen. Och
då kan man helt enkelt med hjälp av spänningar reglera vilka joner som man vill ska nå fram. Och det är ganska komplicerat i sig, så det tror jag inte att vi ska gå in så mycket på här. Men här ser man väldigt väl i alla fall principen att själva massspektrometern fungerar som ett massfilter och endast joner med rätt massa når fram till detektorn. Och då får man det här, då får man ett kromatogram och varje topp i kromatogrammet ger upphov till ett speciellt massspektra. Så. Precis. Det finns olika typer av joniseringstekniker och det beror ju återigen på egenskaperna hos molekyler, kemiska molekyler. Vi har något som kallas för elektrospray-ionisering och det är en ioniseringsteknik som används i samband med vätskekromatografi. Man har en mobilfas här som innehåller en, hur mycket joner som helst. Och vad som kommer hända i ioniseringen, det här är själva ioniseringskammaren som man kan se här. I den ioniseringskammaren så har man spänningar, det är väldigt hög temperatur. Och det kommer att göra att lösningsmedlet successivt avdunstar. Och när det avdunstar, då kommer alltså molekyler som finns i att helt enkelt övergå och bilda positiva eller negativa laddningar. För ni får också tänka att den här processen, det sker i ett spänningsfält. Och det gör helt enkelt att det bildas joner under den här förångningsprocessen. När vi avdunstar lösningsmedlet, då blir det mindre och mindre lösningsmedel och till slut så kommer de här molekylerna att övergå till joner istället. Joner i gasfas. Och de jonerna kan sedan gå vidare in i massspektrometern. Så. Anpassad för vätskekromatografi. Och det är också en väldigt mjuk ioniseringsteknik. Till exempel den förra som vi kollade på i den förra sliden. Den kallades ju för elektronjonisering. Och det är istället en hård joniseringsteknik. Så det är skillnaden. Sen har vi något som kallas för MALDI. Det är också ett komplement till ESI, alltså elektrospray-ionisering. Vad man gör då är att man desorberar sina molekyler med hjälp av en laser. Så det första man måste göra det är att kokrystallisera sina analyter. Och analyterna det är de här gröna plopparna som ni kan se. Och de blåa plopparna det är själva matrisen, alltså MALDI-matrisen. Så då kommer man att desorbera. Skjuta en laserstråle mot den här MALDI-plattan. Och när man gör det, då bildar de här joner, de här gröna plopparna. Det vill säga ämnena som är intresserade av att analysera. De bildar joner, positivt laddade joner. Som sedan tar sig in i massspektrometern. Och tror det eller ej, men MALDI är faktiskt också en mjuk ioniseringsteknik. Mjukjonisering, precis. Det står för Matrix Assisted Laser Desorption Ionization, MALDI. Så det är två stycken tekniker som används ganska mycket för att analysera prover. Grejen med MALDI det är att man kräver ingen kromatografisk separation. Utan man för in den här MALDI-plattan i instrumentet. Och sen skjuter man den här lasern för att ionisera sina ämnen som man har på plattan. Det är så det funkar. Så den är faktiskt väldigt bra. Precis, det var lite ioniseringstekniker anpassade för LC. Framförallt då ESI. Sen har vi ioniseringstekniker som är anpassade för GC. Den första har vi redan pratat om. Det var den här elektronjonisering som var en hård ioniseringsteknik. Det är ungefär 70 elektronvolt
som vi använder i spänning då. Grejen med elektronjonisering är att det ger väldigt många fragment. Och det är väldigt bra, för då får vi det här specifika fingeravtrycket för vårt ämne. Nackdelen då, det är att vi behöver GC. Och anledningen varför jag säger nackdel, det är för att GC kräver att man har ämnen som är ganska termolabila. Det vill säga ämnen som kan övergå till gasfas. Har man inte termolabila ämnen, ja, då måste man istället använda LC till exempel. Så det är viktigt. GC är alltså inte lämpligt för alla ämnen, utan det beror lite grann på vilka analyter som man vill analysera. Och det kommer jag komma in lite mer på senare. Till exempel färgämnen som jag håller på med, de är mer lämpliga att analysera med LC-MS. Det går att analysera med GC-MS, men detektionsgränserna blir avsevärt högre än GC. Men det positiva då, kan man analysera med GC och ionisera då med EI, elektronjonisering, då kan man jämföra med ett spektrabibliotek som heter NIST. Och det innehåller, idag är det säkert mer än 1 miljon olika ämnen. Jag vet inte exakt den siffran, men jag vet att tidigare så har man sagt att det innehåller mer än 500 000 olika ämnen. Och det är väldigt bra, för det gör det ju enkelt att göra identifiering och kunna screena ett prov, liksom, se vad som finns in, om man har bibliotek som man kan jämföra med. Sen har vi något som kallas för kemisk ionisering. Och det är en mjuk ioniseringsteknik där man introducerar en reagensgas. Och den gasen sprutas in i jonkällan och bildar... vad den gör är att den reagerar med molekylerna. Och sen när den har gjort det så bombarderas den här adukten, komplexet. Alltså reagensgasen plus molekyler reagerar med, eller krockar med de här elektronerna från filamentet. Och då bildar man joner som sen går in i massspektrometer. Och kemisk ionisering, det är, till skillnad från elektronionisering, så är det en mjuk ioniseringsteknik. Och är framförallt väldigt bra om man vill ha mindre fragmentering. Till exempel om man vill att mer av själva molekyljonen ska behållas. Då är kemisk ionisering ganska bra. Och det kan lämpa sig väldigt bra när om man vill göra till exempel strukturbestämning av ämnen. Då vill man ju oftast veta vilka molekyljoner som man har i sitt prov. Alltså, man vill inte ha så mycket fragment. Så. Då vill man oftast ha mjukare ionisering. Vi väntar lite grann med quizet, återigen. Nu tänkte jag att vi skulle komma in lite grann på själva MS-detektorn. Hur känslig är den här MS-detektorn? Och för att kunna illustrera det så kan ni tänka er att ni löser upp en sockerbit i en kopp kaffe. Det blir ganska koncentrerat, kan man tänka sig. Om man sen gör en utspädning av kanske 1 milliliter från den här kaffekoppen i en simbassäng som är 25 gånger 10 meter, då blir det ganska utspätt. Man får en koncentration som är ungefär 1,3 nanomol per liter. Nu ska jag bara säga, vad är största skillnaden på en mjuk ionisering eller en hård? Ja, det är ju själva spänningen. Man använder mindre spänning helt enkelt. Och det gör att man får mindre fragment helt enkelt. Så, det är det som är skillnaden. Att man får mindre fragment. Så vi späder ut den här milliliten i en simbassäng. Och sen gör vi samma grej igen. Ska vi se. Vi tar
en milliliter från den första simbassängen och späder i en andra simbassäng, då får vi en koncentration som är cirka 0,36 picomol per liter. Pico står, det är ett prefix som står för 10 uppe till minus 12, som ni säkert känner till. Sen kan man alltså ta och injicera 20 mikroliter från den här andra simbassängen på en massspektrometer. I det här fallet så har jag tagit en så kallad Orbitrap massspektrometer. Orbitrap är en högupplösande massspektrometer som kan mäta väldigt, väldigt små mängder från ett prov. Men det här ska på något sätt visa liksom känsligheten, att man kan mäta väldigt, väldigt små koncentrationer. Och jag tror till och med att forskare på vår institution har kommit ner till attomol som de har lyckats mäta med en Orbitrap. Atto står ju för 10 upp till minus 18 mol. Så det är alltså oerhört små koncentrationer som man kan komma ner i. Så det är lite häftigt, får man väl säga. Hur funkar de här massanalysatorerna då? Ja, som jag nämnde så har vi dels högupplösande massspektrometri, och det är väldigt bra för identifiering och strukturbestämning. Till exempel har en Orbitrap. En Orbitrap bygger på att jonerna, där när de har kommit in i massanalysatorn, så oscillerar de runt en central elektrod på det här sättet. Och det ger upphov till ett olika frekvenser då, som skapas, som man kan se. Och de frekvenserna kan med hjälp av en matematisk metod som kallas för Fourier-transform omvandlas till ett massspektrum. Så. Och det är principen bakom en Orbitrap, en väldigt högupplösande typ av massspektrometri. Och sen har vi motsatsen lite grann till Orbitrap och högupplösande massspektrometri, det är lågupplösande. Och det är väldigt bra för primärt kvantifiering av prover, det vill säga mäta halten, koncentrationer och så vidare. Och det är till exempel då en sån här triple quadrupol. Jag nämnde det lite tidigare. Och en triple quadrupol, alltså en quadrupol, det bygger på att man har fyra stycken elektroder som ni kan se i bilden här. Och de elektroderna kan man sedan ansluta spänningar till. Man kan alternera spänningarna. Och det gör att jonerna som kommer från jonkällan, de får olika stabila banor genom massanalysatorn. Och på det sättet så kan man liksom filtrera bort och endast, man kan selektivt helt enkelt få igenom de jonerna som är intresserade av att kolla på. Det är det som är själva principen med en sån här kvadrupol. Har man en trippelkvadrupol, då har man tre stycken sådana här i rad egentligen. Och det är för att man ska kunna få en selektiv bestämning. Så då kan man plocka ut specifika fragment som är intresserade av att mäta. Och det gör att man kan komma ner väldigt mycket i detektionsgränserna. En trippelkvadrupol är faktiskt mer känslig jämfört med en Orbitrap. Och det är för att man kan välja ut specifika fragment som man vill kolla på. Och det gör att när man gör det så reducerar man brusnivån ganska mycket. Om man kanske väljer ut 10 stycken ämnen, då kommer ju massanalysatorn att filtrera bort allting annat, förutom just de här 10 fragmenten som man har kollat på. Och det gör ju att bruset sjunker ju, reduceras ju väsentligt. Och det är det som gör att detektionsgränserna blir så oerhört låga med en trippelkvadrupol. Det är att bruset försvinner i princip. Så just de här lågupplösande maskinerna, de är väldigt bra för kvantifiering. Sen har jag även skrivit identifiering här. Och det kan man faktiskt till viss del använda den till också. Genom att kolla på massspektra och sådana saker.
Det kan man också få upp med en trippel quadrupol. Sen finns det olika typer av scanning-tekniker. Full scan, det är det enklaste som man oftast gör i början av en analys. Med en full scan så ser man allting som finns i provet. Men då kommer ju också bruset bli väldigt, väldigt högt eftersom att allting kommer igenom. Och sen kan man även använda lite mer selektiva scanningmetoder. Och då skriver man in specifika fragment som man vill kolla på. Och det gör att bruset kommer att gå ner om man får en väldigt låga detektionsgränser. Som ni kan se här i bilden. Vad man gör i första kvadrapolen, det är att man väljer ut ett moderfragment. Sen i andra kvadrapolen så fragmenterar man den molekylen. Och det gör man genom att applicera kollisionsenergi. Vanligtvis argongas som man sprutar in. Och sen i tredje kvadrupolen så skannar man vilka fragment som har bildats. Och då ger det upphov till ett MRM-spektrum. Det vill säga man får de signalerna som man förväntar sig egentligen. Det här är en teknik som bygger på när man vill göra kvantifiering så måste man självklart veta vad man har i sitt prov. Så att man vet vilken molekyljon man har, det vill säga vilken massa, och vilka fragment den här molekyljonen ger upphov till. För då får man en väldigt säker analys, en säker kvantifiering. Liksom. Nog om det, det är ganska komplext med massanalysatorer. Och det är oftast en 15 poängskurs på universitetet för att förstå hur de här fungerar. Så det är ganska mycket att gå igenom det på en timmes föreläsning. Tillämpningsområden. Vi har till exempel miljöanalyser. Och då kan man kolla på högfluorerade ämnen i fisk. PFAS till exempel. Biomedicinska analyser. Vi kan kolla på olika typer av biomarkörer. Forensiska analyser, det är till exempel det som NFC håller på med, Nationellt Forensiskt Centrum i Linköping. Dopningskontroller kan vi även göra med hjälp av LCMS till exempel. Rymdforskning, läkemedelsanalyser, det vill säga olika typer av läkemedel som förekommer i vatten. För inte så länge sedan så var det ett nyhetsinslag om att man hade hittat läkemedlet diklofenak i avloppsvatten. Och det är ofta väldigt vanligt att läkemedel förekommer i avloppsvatten. Eftersom att det finns människor som tyvärr spolar ut läkemedel i toalettstolen. Det ska man inte göra. Nog om det. Nu tänkte jag att vi skulle komma in lite grann på mitt forskningsområde. Och det är en klassisk tillämpning på hur vi arbetar med LCMS och GCMS på riktigt. Och det här då är ett projekt som ska analysera kemikalier i kläder och avloppsvatten. Så för att börja med en liten bakgrund. Så det första man kan säga det är ju att kläder det är en bortglömd källa till daglig exponering för skadliga kemikalier. Och det är då kemikalier som man antingen avsiktligt eller oavsiktligt har använt vid produktionen av nya kläder. Och vad kan då detta vara för något? Ja, till att börja med så vet vi att den genomsnittliga konsumtionen av textilier, åtminstone 2012, var 19 kilo per person och år. Och textiltillverkningen är också bland världens största konsument av vatten. Och det gör ju att det blir en stor miljöbov, så att säga. Vi vet också att olika typer av textilfärgämnen förorenar avloppsvatten och akvatiska ekosystem eftersom att det släpper ut en hel del. Man har sett att just tvättning av textilier släpper ut väsentliga mängder. Jag tror att jag har någon slide om det senare.
Men framförallt azofärgämnen, flamskyddsmedel, olika typer av tungmetaller och biocider. Sånt som finns inbundet i själva materialet. Det är sånt som över tid tvättas ut. Framförallt i början liksom. Färgämnen och sådana grejer. Det är sånt som lätt släpper. Speciellt när textilierna är nya. Och det är också färgämnen som jag koncentrerar mig väldigt mycket på i mitt forskningsprojekt. Här är några olika typer av kemikalier som man har i, som man kan hitta i sina kläder. Till exempel då kinoliner, aminer, benzotiazoler, benzotriazoler och så vidare. Aminer, det är nedbrytningsprodukter från azofärgämnen till exempel. Användningen vid textiltillverkningen kan vara antingen avsiktligt för att ge speciella egenskaper, till exempel Gore-Tex-material som är vattenavvisande, eller så kan det vara oavsiktlig användning, det vill säga att det skapas i form av biprodukter när man färgar sina material. Så det kan introduceras vid många olika steg. Textiltillverkningen är en ganska komplex process. Och det är viktigt att ha koll på. När man till exempel bomull, det måste ju odlas. Och när man odlar bomull, då kanske man använder många olika bekämpningsmedel för att och så vidare. Och det är någonting som introduceras till materialet och så vidare. Så det är en lång process. Många typer av skadliga kemikalier kan introduceras vid olika steg. Hälsoeffekterna då? Ja, det kan ge upphov till kontakteksem. Det kan vara cancerframkallande, hormonstörande eller till och med ge upphov till mutagena effekter. Så det är alltså väldigt allvarligt vad kemikalierna kan ge upphov till. Sen har vi då azofärgämnena till exempel. Och det är väldigt vanligt när man ska färga exempelvis syntetiska fibrer. Som till exempel polyester eller polymidmaterial. Där är azofärgämnen väldigt frekvent och används väldigt mycket. Azofärgämnen kan klyvas med hjälp av bakterier som finns på till exempel huden. Eller systematisk metabolism till de här giftiga aromatiska aminerna som jag nämnde. Och det kan vara antingen cancerframkallande eller ge upphov till olika typer av allergier. Som är väldigt viktigt att man studerar och gör forskning på. Här har ni några olika typer av strukturer på azofärgämnen som vi studerar på vårt labb. Och det som är med, och det kommer jag komma in, det här kommer jag komma in på i nästa slide tror jag. Men största delen av textiltillverkningen, det sker ju i Asien. Och det är också där som introduktionen av azofärgämnen skulle kunna ske i väldigt hög grad. Vad är då projektets syfte? Ja, det primära målet är att utveckla analytiska metoder som baseras på det här med massspektrometri. För att när det är möjligt kunna detektera och kvantifiera olika typer av textilkemikalier från bland annat tvättvatten, men även i textilierna i sig. Då. Sen vill vi även försöka undersöka renheten hos färgämnen. Det är väldigt viktigt. Och det kommer jag visa på i en av mina nästkommande slides. Det är inte alltid som färgämnen är 100% rena. Det vill säga vi kan ha föreningar. Många olika typer av föreningar. Och då är det väldigt viktigt att försöka förstå vilka föreningar är det som orsakar exempelvis kontaktallergi och sådana grejer. Och sen såklart så vill vi utveckla metoder för att lyckas identifiera nya typer av kemikalier som härrör från själva textilproduktionen. Det är väldigt viktigt. Vilka lagar och förordningar är det som finns då? Ja, framförallt så är det då REACH, den europeiska lag
lagstiftningen. Reach då för registration, evaluation, authorization and restriction of chemicals. Det är en europeisk lagstiftning. Och när det kommer då till exempel till azofärgämnen, så säger den att om azofärgämnen kan släppa ifrån sig de här olika typerna av aminer i koncentrationer över 30 ppm, då är de förbjudna enligt förordningen. Sen säger den också att reglerade azofärgämnen enligt någon appendix 9 då, som man kan kolla om man vill, då är de förbjudna om koncentrationen övergår 0,1% av själva materialet. Det vill säga vikt av materialet. Och det är för att kunna reglera då vad som finns på den europeiska marknaden. Vad som också är ganska intressant, det är att detta året så skulle införas en skatt på kläder och skor. Men på grund av coronapandemin så blev den försenad till 2022. Den berör just kemikalier som är reglerade i REACH. Och det är då en nationell lagstiftning som föreslår en extra skatt om cirka 40 kronor per kilo. Ungefär som plastpåseskatten skulle man kunna tänka sig. Den kan ge möjlighet till skattelättnader upp till 95% om då företagen kan bevisa att deras produkter är fria från skadliga kemikalier. De offentliga finanserna förväntas öka cirka 750 miljoner kronor per år. Och det här är såklart en väldigt osäker siffra eftersom att det är många olika parametrar som spelar in i det här. Men målet då, det är att den här lagstiftningen ska successivt eliminera olika typer av skadliga kemikalier under en kortare tidsperiod jämfört med om man inte skulle ha infört skatten. Så det får man säga, det är ett ganska positivt framsteg. Och där kan man verkligen se vilken påverkan som forskningen har på samhället i stort på det viset. Så det är hoppfullt i alla fall. Som ni säkert känner till så finns det olika typer av miljöcertifieringar av kläder och material. Och Ecotex, Svanen eller Bra miljöval. Och det är lite intressant för det säger ju oftast att kläderna ska vara fria från skadliga kemikalier. Och vad vi gjorde var att vi köpte in några olika typer av badrockar faktiskt. Och de där analyserade vi med TLC, som ni känner till, tunnskiktskromatografi. Och det här kan ju vara lite komplext att förstå vad det är man kan se på bilderna. Men vad vi gjorde var att vi jämförde två stycken färgämnen. Dispersed Blue 124, Dispersed Blue 35. Det är två stycken blå färgämnen i princip på vanlig svenska. Och då jämförde vi det med olika fläckar då som de här badrockarna gav upphov till. Och då kan man ju se att vi har ju olika typer av fläckar från de här badrockarna. Det är såklart svårt att veta exakt vilket färgämne det är. Men man kan få en indikation, åtminstone hur komplext provet är. Så vad vi gjorde var att vi gjorde en preliminär identifiering med hjälp av GCMS. Och här har ni ett sånt här kromatogram återigen. Där har vi screenat en badrock som var gjord av 100% polyester. Och det som ni framförallt ska fokusera på, det är de här fyra topparna som jag har ringat in. Och det här är då en preliminär identifiering som vi har gjort med hjälp av en databas som finns. Men då föreslog den helt enkelt aromatiska aminer som vi kunde detektera från de här badrockarna. Och just den här första badrocken, den var ju 100% polyester. Men det är ju lite oroväckande att man kan hitta de här typerna av föreningar som kan ge upphov då till både cancer och vara
mutagena, skapa problem med fertilitet och så vidare. Vad som är än mer oroväckande, det var att vi såg samma tendens i ett miljöcertifierat textil, just OECOTEX. Och då har vi återigen ett kromatogram som ni kan se. Om vi fokuserar på de här fyra topparna i början av kromatogrammet, då kunde vi återigen, då föreslog den här databasen, NIS som det kallas för, fyra potentiellt skadliga kemikalier som kan ge upphov till mutagena effekter eller cancer då, i värsta fall. Och det är ju i sig väldigt oroväckande, för om man köper ett textilmaterial som är miljöcertifierat, då förväntar man sig att det ska vara fritt från skadliga kemikalier. Men just i det här fallet så verkar det som om så inte är fallet. Så det är lite obehagligt, får man väl säga. Vi har även en så kallad ATD på labbet, och det bygger på termisk desorption av textilier. Och vad man gör är att man hettar upp materialet till en ganska hög temperatur, exempelvis 250 grader. Och då kommer eventuella kemikalier som finns bundna att desorberas och övergå till gasform. Och som ni kan se här så har vi lyckats identifiera åtminstone två föreningar. Kinolin då, som är en vanligt förekommande kemikalie, och även 2-bromo-4,6-dinitroanilin. Det här är alltså kemikalier som kan vara både mutagena och cancerframkallande i värsta fall. Så det är ju lite obehagligt att se sådana här resultat. Men det är också väldigt bra, för det visar ju på att vikten av att utveckla känslig utrustning, känsliga metoder för att kunna screena och kvantifiera olika typer av ämnen som faktiskt förekommer. Sen undersökte vi även renheten hos olika typer av färgämnen. Om vi tar till exempel den här Dispersed Blue 35, då kan ni se att här har vi tre olika färgämnen. Det är samma färgämne, men de är från olika leverantörer. Och då kan ni se att varje färgämne innehåller åtminstone tre föreningar. Och det tyder på att renheten kanske inte är så jättebra. Och det är ju i sig lite oroväckande, för det säger ju att man skulle behöva göra ytterligare analyser för att identifiera vilka är de här föreningarna och vilken av föreningarna är det som skapar exempelvis kontaktallergi. Så vad vi gjorde var att vi körde den här Dispersed Blue med hjälp av GCMS, som ni kan se här, kromatogrammet. Och då har vi lyckats identifiera tre olika strukturer med GCMS. Den mellersta strukturen här är det faktiska färgämnet, 284 gram per mol, som den väger. Och sen har vi två andra strukturer också. Men då kan man med hjälp av GCMS få en ungefärlig uppskattning över renheten. Och den säger att renheten på det här färgämnet var cirka 23%. Och det är ganska lågt. Det tyder på att det är en massa annat skrufs där i. I alla fall. Vi går vidare till fokusområde. Och det har jag nämnt lite grann under själva presentationens gång. Men det primära är ju att utföra någon form av screening av avloppsvatten. Och specifikt av tvättvatten. Det är ju viktigt att kunna härleda tillbaka vad är det som faktiskt kommer från textila material när man tvättar sina plagg. Innan man kanske går in och screenar på avloppsvatten. Det i sig, just screening av tvättvatten, kan ju vara ganska utmanande.
i och med det att det är väldigt komplexa matriser. Och det kräver ju att man har bra upprinningsmetoder. Till exempel då SPE, fastfasextraktion som jag pratat om. Vi vill även försöka kvantifiera olika typer av färgämnen i syntetiska fibrer, polyester eller polymidmaterial till exempel. Försöka undersöka renheten hos ASA-färgämnen. Som ni såg så är det inte alltid helt självklart att färgämnen är 100% rena. Och då är det väldigt viktigt att försöka förstå vilken av föreningarna är det som skapar kontaktallergi, exempelvis. Återigen, utveckla upprenningsmetoder för att kunna minimera den här matrisen. Ta bort interferenser och sådana saker. Det är ju väldigt komplexa matriser, speciellt om man kollar på avloppsvatten. Vi försöker även att utveckla den här termiska desorptionen. Och det är i syfte att utveckla mer från själva textilmaterialet. Det är mer av en grön process. I och med det att termisk desorption, det kräver ju inte att man gör någon lösningsmedelsextraktion. Utan istället så hettar vi upp tyget till en hög temperatur. Och eventuella textilkemikalier kommer successivt att övergå till gasform och ta sig in på GCN. Så det är en lite grönare teknik skulle man kunna säga. Hur är då kemistudier vid Stockholms universitet? Ja, jag har förstått att vi har en kemisektion. Många olika typer av institutioner. Analytisk kemi då till exempel. Vi är en del av material- och miljökemi idag. Men det finns även organisk kemi. Biokemi är väldigt stora. Sen har vi även en institution för miljövetenskap som är ganska stor. Och mer information finns på den här länken då, kemi.se.se. Så man kan gå in och kolla. Utbildningen börjar ju såklart med en kandidatexamen och det är 3 års heltidsstudier med mycket, mycket labb. Det som är att man ska låta sitt intresse styra alltid. Och just den här utbildningen, det ger en väldigt bredd och man fördjupar sig väldigt mycket. Samtidigt som man lär sig att bli självständig, man lär sig att planera och projektleda, fostra sig kritiskt och vetenskapligt tänkande och sen får man lite tillfälle att umgås med olika nationaliteter också. Och sen det primära är väl att man får jobb också. Det är väldigt attraktiv. En attraktiv utbildning så tillvida att den skapar jobb. Möjliga yrkesval. Det har jag också nämnt lite grann under presentationen. Men det är framförallt det med läkemedelsutveckling och kemiska analyser kan man jobba med. Analysera olika typer av förekommande miljöföroreningar. Till exempel textilkemikalier då, en grej. Forensiska analyser, om man vill jobba för polisen kan man jobba på deras laboratorium i Linköping, NFC. Man kan även jobba med att ta fram nya material för att uppnå en cirkulär ekonomi som det så vackert heter. Så det finns väldigt många möjliga yrkesval som man kan välja med en kemistexamen i bagaget. Så det är viktigt att tänka på att ha med sig av business. Sen utbildning kan erbjuda mycket, mycket mer. Sociala kontakter och framförallt utbytesstudier. Att man får åka på olika resor för att vidga sina vyer lite grann. Komma ut i världen och träffa nya människor. Så det är en väldigt, väldigt attraktiv utbildning i den bemärkelsen. Och sen givetvis, man ska alltid låta sitt intresse styra. Här har vi 3 stycken faktiskt tjejer då, som har studerat vid kemiska sektionen. Och de jobbar nu ute i industrin på olika positioner. Men det visar att om man har ett intresse för något så kan man nå dit med rätt medel så att säga. Så det gäller bara att ha
ett bra intresse och fullfölja det så gott det går. Då kommer man långt. Men som sagt, om ni vill ha mer information och läsa lite mer själva så är det denna länk som gäller, kemi.se.se. Och där står det mer. Det var egentligen presentationen som jag hade så långt. Vad jag tänkte göra nu, det är för det första så ska jag sluta spela in. Så. Stopp.